Falsetas. Björkström. Och här, Mushekwi 2-2! Nyasha Mushekwi 2-2. Ja, av alla 12 målen så är det väl en sådär 9-10 som har kommit på huvudet och en 7-8 som har kommit ungefär från inlägg från högersidan. Radetinac brukar ofta vara, nu är det till Björkström som sätter det här inlägget perfekt. Sävarsson är där och trycker, men inte tillräckligt mycket för att Mushekwi ska annat än sätta den där bollen i mål.